Hejsan allihopa, boys of fan, och välkomna till en ny video på YouTube. Idag har jag tänkt ge er en ny wager här på kanalen. Ni älskar wagers, så kan vi uppnå 250 likes på den här videon första dagen. Han blev jätteglad och stolt. Gå in och prenumerera på Pineapple Google som vi möter i vår 100k wager idag. Och jag känns glad att vi kan vinna med det här grymma laget. Vi ska hoppa in i matchen direkt och så får vi se hur det går. Ja, som sagt, kolla in Googles kanal. Han är en riktigt grym YouTube. Se vad han har för lag här nu då. Han har ett... Oh my god, nej, han har ett Zlatan, Hazard, han har Lucas. Oh nej, vilken boll. Fan, nej. Han gör 1-0 i den 28 minuten och jag orkar fan inte. Jag visste det här, jag skulle släppa allt in tidiga mål, eller tidigt och tidigt, men ni fattar vad jag menar. Kom igen, skjut. Nej, för fan, vi missade. Skjut. Fan! Oh, så jävla snyggt. Kom igen nu. Passa dit. Spring då. Chippa. Kom igen. Oh, fan. Snälla. Åh, oh, grym räddning. Bara låt han inte sätta den. Oh, vilken jävla rensning. Bort. Tacka här. Nej, inte slagan. Bra. Bort med bollen. Jag får slagan av. Fan. Jag orkar fan inte. Helvete. Jag vill ha double or nothing för fan. Jag ska ha double or nothing. Jag har råd med det. Jag säljer mitt lag om jag förlorar. Vi kör double or nothing. Han har samma lag. Åh, jag måste vinna den här matchen. Åh, gud. Nej, tackar han. Fan, det kommer bli straff. Ja, det blir straff. Fan, jag orkar inte. Förra matchen var så här jämn, men den här... Oh my god, jag kan inte säga hur den här matchen har varit än. För jag har spelat 7 minuter. Jag ska inte vara sån. Kom igen nu. Sätt den inte, Zlatan. Det går vänster där, jag brukar sätta den. Nej. Fan! Kom igen, skjut! Jag missar alltid mina lägen. Hur går det här till? Nej, det är jättefint. Åh, nej. Lucas gör mål. Fan. Alltså, oh my god. Jag har inte varit så dålig den här matchen. Kom igen. Yes, vi tar bollen. Kom igen, vi ska sweata. Passa, Ibra som skjuter i mål. Vi har 3-1. Nu vänder vi. Jag menar Bale, förlåt hörni. Kom igen nu. Nu, alltså vi vänder på det här på riktigt, jag kan det. Nej, vilken jävla boll till Zlatan, skjut inte. Vilka jävla skott Zlatan har. Jag vet hur bra han är, varför använder jag inte han på samma sätt. Pineapple på Googie är en värdig vinnare, men fan, jag orkar inte. Ja. Ja, om man vinner med 5-1, ni vet hur jag brukar säga, då är man en värdig vinnare. Jag ska hålla käften nu, för han har vunnit och han är en värdig vinnare. Där blåser han av. Jag orkar inte. På riktigt. Gugge, prenumerera på hans kanal. Han är en riktigt bra YouTuber. Jag måste vila nu. Hejdå.